personlig träff och det blir en kraftig superträff. Karl-Olof superträff. Så sanna mina ord, korrekt rätt. Att det kan bli en superträff. Ja, en kraftig superträff. Karl-Olof superträff. Vad tror du då min vän om detta förslag? Kan superträffen bli av en dag? Vad tror du då min vän om musikidol? En kraftig superträff, det är ju mitt mål. Kan du förstå mig på den punkten min vän om musikidol? För dessa bluffattacker förstör ju vårt mål. Wow. Vad säger du då om min musikidol? Om en personlig träff och det blir en kraftig superträff. Karl-Olof superträff. Sanna mina ord, korrekt rätt. Att det kan bli en superträff. Ja, en kraftig superträff. Karl-Olof superträff. Karl-Olof superträff. Vi borde kunna ses framöver du och jag. Efter allt som hänt och ses fram till idag. Vad säger du min vän om musikidol? Kan vi göra detta åt mig då? Så strunta i flashback.info. Där bluffmakarna inget vet. Eftersom jag vill träffa dig i alla fall på något sätt. Vad säger du då om min musikidol? Om en personlig träff och det blir en kraftig superträff. Karl-Olof superträff. Sanna mina ord, korrekt rätt. Att det kan bli en superträff. Ja, en kraftig superträff. Karl-Olof superträff. Att det kan bli en superträff. Karl-Olof superträff. Jag väntar ännu natt som dag att få dig för dig själv ett tag. Och låt ditt största superfans få sin största superchans. Så låt ditt superfans få höra hur du viskar ens öra. I love Europe gång på gång. En kraftig supersång. Vad säger du då om min musikidol? Om en personlig träff och det blir en kraftig superträff. Karl-Olof superträff. Sanna mina ord, korrekt rätt. Att det kan bli en superträff. Ja, en kraftig superträff.